12.45. Bestäm ekvationen för en linje som går genom punkten 5 och 4 och har riktningskoefficient k är lika med 3 i A. Börjar med A. K är lika med 3. Det här är vår x1 och y1. Då har vi y. Så tar här vi med y1 är lika med k. Sen multiplicerar vi det med x minus x i parentes. Så tar vi in värdena. Minus 4 är lika med k som är 3. Multiplicerar med x minus 5. Y minus 4 är lika med. Multiplicerar vi in det 3x. Så multiplicerar vi en gång till. Negativ 15. Vi adderar vi med 4. Med 4. Där vi y är lika med 3x. Minus 11. Och b. Vi gör exakt likadant. Y minus 4. Den här gången k är negativ 6. Multiplicerar med x minus 5 i parentes. Så har vi y oj. Vad har hänt där nu? Så. Y minus 4. Jag vet inte vad som har hänt. Minus 4 är lika med negativ 6. Jag har ingen där. Så negativ 6. En 6x. Vi måste multiplicera in. Så har vi negativ 6x. Och sen negativ multiplicerar med negativ. Så blir det positiv. 6 gånger 5 är positiv 30 då. Och sen vi har plus 4 där. Plus 4 där. Vad händer med min? Så att den här blir 0. Så har vi bara y är lika med negativ 6x plus 34.